Ska du lukta på glöggen? Alla som bor här är krigsbarn, vars föräldrar är kvar i hemlandet. Hej mina älskade flickor. Jag längtar efter er var evig dag. Från mamma. Karl-Bertil. Robin Hood. Men vad gör du här? Det är du som ska ta från de rika och ge till de fattiga. Jag. Det är några från barnavårdsbyrån som har kommit. De sätter omkring och stjäl. Du ska på anstalt. Låtsas som jag inte är här. Ja. Har ni sett en liten flicka med en brun basker? Hur liten då? Vera. Jag heter Karl-Bertil. Man måste göra sin plikt här i livet. Kör mot slumkvarteren. God jul. Tack. Vad sa du att du gjorde, sa du? Jag la undan paketet och gav det till en fattig. Jag har närt en kommunist vid min barn! Ska du adoptera bort Ester? Det bästa för din lilla syster är att hon får ett ordentligt hem. Jag har sett ett sånt här brev förut. Men det måste ju vara ett brev från mamma. Nu, grannen, får vi äntligen rädda unga. God jul! Inte! Vi har bråttom. Förbanne mig det finaste jag hört sen jag konfirmerades. Det är fenomenal!